Samtidigt som Skellefteå åker ner till en faktiskt skapligt stor Skellefteå-klack. Det är respekt att åka långt för att se sitt lag. Man fick bland annat se Lindvall storspela. Och man fick se Albin Eriksson göra mål från liten vinkel. Det var matchens första efter framspelning från Joakim Lindström. Ryan Lesch hade ju ett par dragningar ikväll som var oerhört eleganta. Och så var det ribbträff från Lindström, Gustav. Stålberg försökte gånger två. Och som sagt, Gustav Lindvall har en stor del i det här. Kvällens passning var från Joakim Lindström. Det var ju nästan i sig matchens räddning också. Men det var bara det att det hade Mattsson ingen aning om. Och sen kunde han inte rädda den. Och Mattsson och Frölundas målvakter som har vunnit segrar åt Frölunda gör inte det i kväll. För Mattsson är lite tveksam på två målen. Och därför vinner Skellefteå det här, bland annat. Så var det nedtagningen och det var dragningen och det var målet som var ju så vackert från Ryan Lesch. Ja, det där är ju ett mål som är värt att se några gånger. I den tredje perioden, Simon Hjalmarsson hade byggt upp det här anfallet. Han får pucken, han kvitterar. Det var två lika och ett Frölunda som hade hämtat in då 0-2. Och i det läget av matchen så fortsatte Frölunda att trycka på för 3-2. Då kom den här kontringen. Ensam var han Albin Eriksson. Och sen är han smart nog att klacka i isen, ja. Och så får han tillbaka pucken och så blir han kvällens stora hjälte. Det är väl Adam Pettersson som först vinner pucken eller duellen vid kortsarg och sen spelar fram till Albin Eriksson. Och det innebär att Frölunda åker på första förlusten efter tre raka hemma. Och Simon Hjalmarsson tänker vad då om insatsen? Jag tycker vi startar inte jättebra i den här matchen, men jag tycker vi jobbar oss in i det och lyckas komma tillbaka från ett 2-0 underläge, vilket är väldigt starkt. Men det kändes som att när vi har 2-2 att vi ska trycka på för 3-2 och ha full kontroll på händelserna. Men sen blir vi slarviga.